kära entreprenörer, mina damer och herrar. Låt mig hälsa er hjärtligt välkomna till EY Entrepreneur of the Year 2016. Priset till årets manliga stjärnskott 2016 går till Fredrik Wester, Ödomsgrinder. Priset till årets kvinnliga stjärnskott 2016 går till, jag önskar att du hade varit här, Annika Forsgrens Tintin. Priset bästa internationella tillväxt 2016 går till Fredrik Andersson, Mikael Lantz och deras företag. Priset entreprenör av det er 2016 går till Johan Löf från Brazen. Jag står här med vinnaren Entrepreneur of the Year 2016. Johan, vad var din spontana känsla när du hörde ditt namn ropas upp? Eufori. Jag är fantastiskt glad. Det var väldigt många imponerande företag. Så att, jag trodde inte att det skulle gå så där långt. Lite glad.